Hej allesammans och välkomna till årets mest efterlängtade video. Idag ska vi tillsammans öppna alla luckor i The Body Shops enorma Ultimate kalender. Och jag har en assistent med mig och det är för att klockan är mitt i natten och jag försöker att spela in den här klart och redigera klart den så att ni får den så snabbt som möjligt. Äntligen är den här, den har varit lite försenad, skrapa ner. Den har varit lite försenad på grund av någonting, oklart. Men nu är den här, så nu väntar vi bara på mittenstorleken som borde komma om ytterligare lite tid. Men det här är ändå the creme de la creme. Den här brukar vinna alla års kalenderlopp för mig. Jag brukar älska den här och den är så jävla fin i år. Alltså det är löjligt vad vacker den är i år. Och ja, jag absolut älskar den. I år är det då alltså insidan på huset. Förra året var det då utsidan på huset. Varför gräver du plasten, älskade barn? Så det är alltså insidan då på huset som är temat, så fint. Innan jag börjar den här videon, och jag ska hålla mig jättekort, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och om ni är sugna på att handla den här kalendern eller någon av de andra kalendrarna, använd alltid mina reklamlänkar nere i beskrivningen. Det gör att jag kan öppna fler kalendrar, öppna alla marknadens kalendrar för er, så att ni kan göra roliga och bra beslut helt enkelt om kalendrar. Det vi ska prata om då är att jag kommer tävla ut 2 stycken sådana här enorma kalendrar till er. Och det enda ni behöver göra är att följa mig här på YouTube, prenumerera alltså, hitta Instagram-inlägget på min Instagram och kommentera att du vill vinna där samt tagga några kompisar. Alla specifika regler står både på Instagram-inlägget och här på YouTube i nere i min beskrivning. Så missa inte att dubbelkolla reglerna så att ni följer alla. Givetvis måste ni också skriva er Instagram ner i kommentarerna här för att jag ska se, du vet, kunna länka dem så att jag ser att ni har uppfyllt alla kraven. Och de kalendrarna kommer att skickas närmare jul, alltså inte snart, utan den här tävlingen kommer att pågå under hela kalenderöppningsperioden. Ni kan tagga hur många vänner ni vill och tävla hur mycket ni vill, så kommer jag att skicka ut 2 stycken såna här stora kalendrar. Nu kör vi igång. Den här kostar, om jag inte missminner mig nu, 1395 kronor. Jag hoppas att den är fantastisk, den var fantastisk förra året. Låt oss slita upp den. Är ni redo? Låt oss köra. Lucka, den här gången kommer jag behöva min lilla pincett, det vet jag redan. Så den har jag här. Jag har försökt att låta bli att titta vad som är i den här. Men för er som inte vet det så jobbar jag på Body Shop, så det har inte varit helt lätt att inte titta på materialet, för jag måste ju fortfarande sköta mitt jobb. Men ja, den är här. Oh, de börjar strongt. Den är i alla fall här, nu kör vi. Första som de börjar med är, frågan är, den här kanske jag vill ha. Jag tror faktiskt att jag ska stoppa tillbaka de här kartongerna, vanligtvis så slänger jag iväg dem. Men jag tror att jag ska ha den här kvar faktiskt, så jag tror att jag ska putta tillbaka dem i. Men första kalenderluckan är deras Vitamin E Moisture Cream. Det här är alltså en av Body Shops absoluta kultfavoriter. Det är en återfuktande kräm, passar perfekt till torr till normal hud. Det finns en gelbaserad om man är lite mer oljig, men den funkar bra även om man är oljig. Men alltså den här är så himla himla fin, så himla himla bra, full storlek. Så jävla strongt att börja med en sån kultklassiker alltså. Där är trean. Fyran. Tvåan. Tvåan är någonting stort. Det enda som jag inte hoppas på i år att ska vara i de här, det här är någonting tungt. Det är att det inte är för mycket rosdofter. Det var det förra året. Jag hoppas att de har bytt ut till någonting annat. Men det här är alltså lucka nummer 2. Oh, ja! Det är en mango shower gel. Och shower gels från Body Shop är ju magiska. Och mango är en av mina favoritdofter. Och en av de dofterna som vi säljer allra allra mest av. Jag älskar Shein allra mest, det är min favoritdoft, men jag älskar också mango. Den är så himla nice, den tror jag många kommer tycka om, hörni. Trean är här uppe. Nej, men jag tror att jag kommer spara den här kalendern i år i alla fall, för den är så himla vacker. Det är faktiskt den enda som jag sparade förra året också. Okej, i nästa lucka så är det någonting mer mango. Och det finns ju väldigt mycket produkter i de olika dofterna eller smakerna, eller vad man nu vill kalla det då. Och det här är
Mangoes Lip Butter. Den här fick vi även i den lilla kalendern, om inte jag missminner mig. Och jag behöver absolut inte fler läppbalsam, men jättekul. Jag gillar också när de matchar, men också att vi byter så att vi får testa så mycket olika dofter som möjligt. Nu har jag testat det mesta, men ni förstår. Absolutely love it. Den tror jag många blir glada över. Än så länge 3 av 3 full size. Fyran är den här lilla, jag tror jag plockar ut bara 18 här sekund, så att det blir lättare att slida ur. Nummer 4. Det här är ju negativt med att jag stoppar tillbaka dem då, men det blir så himla jobbigt att pussla sen. Lucka nummer 4. Låt oss se. En handkräm. Body Shop har massor utav sorter på handkräm, och det här är en av mina favoriter. Det är en väldigt fräsch citrusdoft. Det är pink grapefruit. Phenomenal. Det finns både den här storleken på Body Shop och en större. Men alla dofter finns inte den större. Det är bara shea, jordgubb och shea, jordgubb och moringa som finns i den stora. Så gripen är så fullsizig som den kan bli. Ser ni nummer 5? Jag vet inte hur mycket ni ser överhuvudtaget faktiskt. Här nere i hörnet är nummer 5. Den ser ni garanterat inte. Åh, det är en stor kartong igen. Och det är någonting tungt. Både köper ju för övrigt kung på adventskalendrar. För att vara en specifik där det bara är ett enda märke i, så gör både köpte bäst. Det spelar ingen roll att jag jobbar där. Det här vet ni, det här säger jag varje år. Även de åren som inte jobbar på både köp. Banana, truly nourishing shampoo. Förra året fick vi jordgubb. Oj, jordgubb, shampoo och balsam. I år är det alltså banan som vi kommer få. Och det tycker jag är kul. Jag önskar att de hade plockat i shea, som är nyast av dem. Eller ginger nyast, nej shea. Men också, jag tror också att bananen är någonting som många tycker om. Älskar hur banan doftar. Jättekul, passar perfekt om du har naturligt torrt hår, naturligt lockigt hår etc. Absolutely magiskt. Förra året fick vi en bananhårmask, om jag inte missminner mig, som är en av mina favorites. Nu är lucka nummer 6. Här borta är lucka nummer 6. Gud, jag har verkligen ingen aning om vad som kommer här. Det är så himla roligt, hörni. Oh, en sheet mask. Nästa är alltså The Body Shops Vitamin E Quench Sheet Mask. Och det här är en utav 4, en utav 5 egentligen. 4 ordinarie, det är vitamin E, vitamin C, seaweed och aloe vera. Och sen finns det också en i Drops of Youth Sheet Mask. Den här tycker jag jättemycket om. Kommer absolut att använda. Men vem vet, det kanske blir någon annan som blir ägare, för jag har ju så mycket Body Shop grejer. Det vet ni ju om ni har hängt med på min kanal eller min Instagram. Nummer 7. Så jag kommer garanterat att missa någon eftersom jag gör så här, eller hur? En pensel fick vi med. Oj, vi fick deras facial mask brush. Den hade jag nog inte förväntat mig i en kalender, tror jag. Jag vet inte varför, men det var liksom inte en produkt som jag trodde. Men det här är alltså en speciell pensel för ansiktsmasker. Jag har faktiskt 2 såna här, tror jag. Men det här är alltså en platt pensel bara, som är lite snedskuren, som man kommer åt överallt. Som är typ lite mer plastig, så att det är lättare. Alltså det är strån, men den är lite mer plastig, så att den är lättare att göra rent efter typ lermasken och så. Eller kladdiga masker. Det var ju kul. Den kostade ändå 125 spänn, så det var ändå värt. Sur var det. Då ska vi ha nummer 8. En enkel 8. Den har vi här nere. Nu var det ju det här med att jag skulle ha den här jävla pinsetten som jag redan har super bort. Åh, här är någonting tungt. Jag tror, jag gissar nu bara, av vikten på den här, att det här är en bodyyoghurt. Hej, titta! Himalayan Charcoal ansiktsmask. Inte en favorit hos mig av den anledningen att jag har torr och känslig hud. Inte speciellt mycket orenheter och så. Men det här är ju en bästsäljare. Det är en lermask, den är djuprengörande, den är exfolierande. Den är superälskad, superpoppis. Kan inte säga, alltså det, jag kan bara säga positiva saker. Det är verkligen en, alltså ni ser ju, det är en lermask liksom. En fantastisk mask. Den är bara inte för min hudtyp och mina hudproblem liksom, utan passar bättre för någon som är oljigare eller mer smussig i huden än vad jag är. Det var nummer 8. Jag kan säga det nu, typ att den här kalendern har snart redan betalat av sig. Det är liksom, ja, jag tror det. 8. 999. Den är här i hörnet, ska vi, pinsetten. Oj, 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 oj. Det här är värdelöst, hörni. Värdelöst. Det här är det problem med långa naglar. Nu är i och för sig 2 stycken av. Min nageltjej är sjuk, så jag kan inte åka till henne. Men
De hjälper ingenting. Också någonting tungt, då tror jag att det här är en eye makeup remover. Nej, fuck. Någon gång kommer jag ha rätt på de här, tror ni. Med vikten. Det hade för övrigt verkligen kunnat vara en body yoghurt i förra. Eller i masken. Det är i alla fall balsamet som jag pratade om till shampoot. Absolut fantastiskt. De här ska jag ge till min syster. Hon kommer alltid hit och stjäl alla pressutskick med hårprodukter. Så de kommer hon få utav mig. Grattis på födelsedagen, tänkte säga. God jul, syster. 10. Ser ni nummer 10? Här är 10. Och den är så liten. Då tror jag att det är ett läppglans eller en pincett här i. Oh! Mascara. En fullsize sådan. Jag är inte chockad över det. De här kalendrarna, de gör inte mycket småstorlekar. Alltså, de fyller ut med några små grejer som en liten handkräm, ett läppbalsam och så. Men det här är Happy Go Lash. Jag har testat den, men jag har inte ägt den någon gång. För jag har liksom testat den ur testtuben på jobbet, alltså med en ren givetvis. Den här är sjukt populär, vi säljer så många av den här. Jättekul, den är helt vegansk. Det är ju numera typ allting från Body Shop. Så jätte roligt. Full size mascara. Det är ju en sån här bra grej också, du vet, det behöver ju alla liksom som gillar smink. Everybody likes that. 11 har vi under nummer 8 här borta. Inte någonting så tungt. Oho! En liten plutt baby's mask. Jag önskar att jag hade fått den tvärtom, att den här är Himalayan charcoal och kaffemasken i den stora, för den älskar jag. Det här är alltså deras Nicaraguan Coffee Instant Awakening Mask. Det är en det är en uppväckande, lite exfolierande. Man blir väldigt pigg, det liksom väcker upp ansiktet ordentligt. Jag luktar kaffe som en amazing. Absolutely love that stuff. 11. Jag behöver nummer 12, hörni. Ser ni ens det? Där är 13. Det kommer jag ha glömt tills det är dags. 14, 15. Men nummer 12 då? Senella. Rara. 21. 12. Här. Okej. Okay. Låt oss se. Klockan är mitt. Oh! I did not see that one coming. Om jag ska vara ärlig. Det här är från Vitamin C-serien, deras Energizing Face Mist. Tror inte att det är en produkt som vi har sett i någon av kalendrarna tidigare. Det här är alltså en Vitamin C-berikad face mist som ger fukt och väcker upp ansiktet. Kul! Det har vi inte fått i en kalender, i alla fall inte de åren jag har öppnat den. Och jag har haft den i väldigt många år nu faktiskt. 13 var ju här då, ja. Pinsetten! Nej, det här kommer aldrig gå. Nu är slut, nu orkar jag inte mer. 13 luckor, det var allt ni fick. Resten får ni chansa själva. Men gud, jag vill ju ha kvar de här kartongerna. Då kan jag ju inte misshandla hela, oj. Ja, lite. Vi misshandlar bara lite grann, hörni. Inte så mycket. Ska vi se. Här är också någonting tungt. Ah, en till duschgel. Spännande och jätteglad över det. Duschgel är ju en av de grejerna som vi alla går igenom liksom. Det här är grapefruit. Också som jag pratade om tidigare då. Citrus är väldigt fräsch. Bästsäljare, helt klart. Och en av mina personliga favoriter. Den här och chia tror jag. Ah, jag vet inte. Det viktigaste är att chia är där uppe. Superkul! Full size dusch. We love that. 14. Där är 15. 14 hittade vi här förut ju. Nu ska vi se. Där är 16, jag kan ställa ner 16 så länge då. Så slipper jag bli arg på honom om 2 minuter igen för att jag inte får bort den. 4, och så, det var vi ju klara med. Nej, det var vi fan inte, 18. Det här är alltså nummer 14. Åh nej. Oj, jag spetsade den här lite, men det var på insidan så det gör ingenting. En läppprodukt fick vi, en som jag garanterat har, för jag känner igen den på långa vägar. Det här är Nairobi Camellia matt läppstift. Och det är en flytande sån som är väldigt mossig. Det här är ju vår bäst säljande färg skulle jag gissa. Jag vet inte om jag har det på papper, men det är någon färg som vi väldigt säljer väldigt mycket av. Det är en ganska neutral rosa färg som är fantastiskt fin. Superkul. I love it. Det var 16 då, så då skulle vi ta 15 först. Här då. Oj. Nej! Jag trodde vi
skulle få en annan doft. För den här var det någon som spoilade för mig. Kanske är det lite olika. Nej, det brukar inte vara det. Åh, jag har redan den här. Det här är Berry Bath Blend. Hydrating Bath Foam. Och det här är alltså Body Shops, ett av Body Shops senaste släpp. Och det är ett återfuktande badskum. Som är jättedrygt, luktar som en gudomlig dröm. Absolut helt sjukt fantastiskt gott luktar de här. Det finns i mango, päron, banan och den här berry. Och jag har den här och päron tror jag. Nu gnäller min hund på mig, jag vet. Han fattar inte varför vi är uppe mitt i natten. Sedan är i alla fall box nummer 16, den som jag la här bredvid då. Vi ska snart gå och lägga oss Harley efter den här videon. Oj! Nämen! Är det vad jag tror att det är? Så brukar alltid den här komma i lucka nummer 25. Tillsammans med något litet liksom. Det här är hårbandet. Jag har inte sett dem i år. Det här är ett... Vad besviken jag är! Jag har inte sett de här sakerna faktiskt. Det här är ett hårband... Eller besviken! Det är jättefint. Det är ett blått hårband med stjärnor på. Och jag antar att det här kommer vara en av sommarhårbanden. Men vi brukar ju alltid få med små söta öron. Vad säger du, Holly? Vad tycker du om dem? Ska du ha stjärnorna på dig? Åh, oh, kolla vad söt du är. Och du kan ha dem på dig. Åh, alltså jag menade inte att de var dåliga. Jag blev bara lite besviken för att vi brukar ha så himla söta med öron på. Det blev inga öron i år, Holly. Det brukar finnas några att köpa och några som kommer i kalendrarna. Jag hoppas att det finns fler att köpa för jag älskar ju alla med djuröron. 16 var det. Distraherad match. Nej, du behöver inte hoppa upp där, gubben. Nej, jag ser att du vill det. 17. Alltså hur fina är inte de här kartongerna? Löjligt vackra, hörni. Nej, vad roligt. Nej, vad roligt. Okej, det här är också en utav... Så här, nyförälskelse för mig. Absolut ingen nyhet för mig, men en nyförälskelse. Nej, men du ska inte vara där uppe. Det är min kalender. Det här är The Body Shops Vitamin E Gentle Facial Wash. En av The Body Shops bästa hudvårdsprodukter tycker jag. Jättesnäll, löddrande ansiktstvätt som... ja, men den är kanonbra. Den är flottig nog att ta bort lite enklare makeuper. Och den är... Inte strippande nog att det känns jobbigt att det är en gelbaserad cleanser. Super super härlig, billig också, 145 kronor bara. Och det är en 125 ml, så det är riktigt bra. Och gud så trött han är, kolla på honom, han bara... Oh lord mama sweet Jesus. Vi ska snart älskling. Så tar vi 18 då, där det låg något litet och skramlade. Och där är det... Är du får på ner? Oh, ett lip balm till. Jag undrar om vi fick samma, nu förstår jag att folk, de flesta människor som är funtade rätt, köper inte alla tre storlekarna. Men jag tror att vi fick de här i den lilla kalendern också. Men det här är jordgubbsläppbalsamet och det har vi redan pratat om, så det behöver vi inte prata om mer. Jag känner att jag bara tjötar och tjötar och tjötar i lucka nummer 19. Du är lite i vägen min lilla vovve. I lucka nummer 19 så är det... Ja, ett full size body butter. Jag undrade precis när det skulle komma. Jag hade blivit chockad om det inte var med ett body butter i kalendern. Det här är, låt mig säga det en gång till, en av mina favoritdofter. Nej, men jag gillar verkligen den här också. Som sagt, det här är mandelmjölk och honung. Och det är en väldigt fräsch doft som är lite söt men inte överväldigande. Perfekt om man är lite känslig eller inte tycker om så mycket dofter men ändå vill ha någonting. Och den är också framtagen då för lite känsligare hud om man inte alltid fixar alla typer av parfymer och så. Super nice val av body butter. Förra året var det Shea och det var ju givetvis det absolut bästa man kunde ge Margareta. Men Iris, vad är Iris? 20. 20, gud vad mycket grejer det är framför mig. Det är så roligt för att jag kommer ha julafton så många gånger ända till julafton. Och sen kommer jag vara så trött så att jag vill inte ha några paket till på hela julen. Ska vi se här, snälla. Släpp in mig. Åh, släpp in mig. Lucka nummer 20. Ah, jag visste att den skulle komma.
komma någon gång. Det här är en sån här given grej som jag som alltid är med. Och det är deras Gentle Eye Makeup Remover i Camomille-serien. Jag hade hoppats att någon gång att de kommer med kamomillsmöret som är topp 3 favoritprodukter från Body Shop. Men det här är alltså ögonsminksremover som man lägger på en bomullspad eller en handduk eller något. Håller emot, sveper bort, tar bort allt. Fruktansvärt bra, hela kamomillserien är fruktansvärt bra. Nu håller jag på att slänga iväg kartongen. Jag tänkte att jag skulle ju inte det ju. 21 har vi här borta. Det börjar närma sig nu, det är ju 25 luckor i den här. Chip mask. I lucka nummer 21 så behöver vi glowa lite till julafton är runt hörnet. Eller framförallt tills vi ska festa på juldagen. Så det här är vitamin C glow sheet mask. Också en återfuktande sheet mask med mycket lyster. Smicke bra. 22. Det är löjligt mycket grejer på mitt bord här framför mig nu. 22. Oj. Did not expect this one. Nu äter min hund, så om ni hör det så hör ni det. Vi ruckar alla våra tider nu. Det här är Himalayan Charcoal Purifying Clay Mask. Inte en jättegammal produkt i Body Shop sortiment, utan det är en mer djuprengörande rengöring helt enkelt. Som då ska matcha den här, ska vi se här, Himalayan Charcoal masken. Superhärlig, inte för mig som är torr och lite känslig. Definitivt om man är oljigare eller lite acne prone. Super nice. Den får åka hem till någon utan er skulle jag gissa. 23. 3 luckor to go. Åh ja. Är det någon handkräm jag skulle bli glad över att få i någon kalender? För ni vet att det brukar vara ett himlans massa handkrämer. Så är det Almond. Det här är alltså Body Shops nagelfokuserade, vad ska man säga, handkräm. Den är bra för nagelband, extra bra för nagelband, nagelbädd och så. Väldigt återfuktande, den är också lite, den är fortfarande gelbaserad så den går in fort, men den är lite flötigare för att det ska finnas oljor då som hjälper torra nagelband och så. Absolut fabulous. I absolutely like it. Det var 23 eller? Där är 25. Här nere har vi nummer 24. Nu ska vi se här, kom igen nu kompisar. Nu har jag ändå varit relativt snälla. Jag visste det, det var tvungen att komma någon yoghurt. Och den är i ros då. Det var samma som vi, eller fick vi ens, ja, nästan alla kroppsprodukter förra året var i ros. Och det är ju inte en favorit hos mig. Inte för att jag har någonting emot rosen, men jag gillar inte serien supermycket. Det är inte min typ av doft. För att vara en ros så är ju Body Shops ros väldigt ungdomlig och inte så, i brist på ett bättre ord, tung eller tantig. Utan den är väldigt frisk och fräsch. Men inte en favorit hos mig. Yoghurtarna är en favorit hos mig. Absolut fantastiskt. Har ni inte känt på en yoghurt någon gång så borde ni det. Alltså ni ser att de är som gelbaserade och sjunker in i huden på 0,1 miljon sekund typ. Riktigt bra. Här ser ni dem ju. Wow. Och sen är vi nästan färdiga. Och det är nu i den här luckan då, 25, som det tidigare år då har varit en typ en sheetmask och en och hårbandet då. Det har de inte gjort i år. Det är någonting här i. En full size Youth Concentrate 30 ml. Den här är, oj, nej det var lunch. Det var en sån här liten silikongrej som tar upp fukt. Gud vad sjukt, den här är ändå inte billig, 400 tror jag, 375 tror jag. För en 30 ml serum. Och det här är alltså ett fukt serum ifrån Drops of Youth, ni har säkert sett förpackningen någon gång. Löjligt poppis. Vi har fått nästan varje år något typ av serumen. Den här måste ha varit med något år tror jag. Oils of Life var ett år vet jag. Det kan ha varit förra året. Jag minns faktiskt inte. Men sjukt bra avslutning. Mycket bättre så här. Eller det blir ju liksom en väldigt lyxig avslutning liksom. I really like it. Det var hela den stora kalendern ifrån Body Shop. Jag hoppas att ni tyckte om det här. Jag hoppas att ni inte tycker att jag ser alldeles för sliten ut. Och att ni ändå vill följa mig. Prenumerera här på kanalen. Som sagt, följ alla reglerna nere i beskrivningen. Så har ni chansen att vinna er egen sån här kalender med alla produkterna hemskickade till er. Alla tävlingsreglerna står då nere i beskrivningen. Glöm för bövelen inte att använda min reklamlänk om ni ändå handlar en kalender. För att jag kommer behöva någon cashen liksom. Om någon tjatar om att man ska vinna den här kalendern så kommer ni att bli diskvalificerade. Förra året fick jag på riktigt tusentals
Nej, hundratals, jag ska inte säga tusentals, hundratals kommentarer. Ge mig, jag måste vinna, lalala, i PM och så. Jag orkar inte det i år. Så uppför er. Vi kör två stycken, det kommer mer tävlingar. Glöm inte bort att tävla. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video, för nu jävlar så ska jag sova.